kroppen. Men hur är bra? Ja, jag kommer på den. Hur är bra? Fan, det bränns för mig. Tänk dig så är det topp som gäller. Jep! Ja, det skulle jag gärna vara med. Vad? Bravo. How long are you? Oberstdorf, end of October 2014. Iceberg. Yep. Personal record 130 meters.